16, 24, 18, 6. Vi hemskt gärna vill göra och som vi trodde att vi måste vänta till sommar med. Ja, utbrast Anne genast. Det kan vi. Det gör vi. Toppen, sa Dick. Jättebra idé, George. Vad tänker ni att ta för er? Undrade faster Fanny. Está concentrado y está escuchando música. Det är av is eller sten. Månarna rör sig alltid i banor runt sina planeter. Och jord har också en egen måne. Det är mycket mindre än jorden. Månen snurrar ett varv runt jorden på 28 dagar. Det är ungefär en månad. Månen lyser inte av sig själv. Det är solens starka ljus som gör att man kan se den.